Türk müsün? Er, du, Türk. Er, du, Türk. Aç mısın? Er, du, hungrig. Er, du, hungrig. Kaç yaşındasın? Hur, gammal, er, du. Hur, gammal, er, du. Fiyatı ne kadar? Vad er priset? Vad er priset? Ne kadar zamandır İsveç'te yaşıyorsun? Hur länge har du bott i Sverige? Hur länge har du bott i Sverige? Ne kadar eksik? Hur mycket saknas? Hur mycket saknas? Bunu nasıl biliyorsun? Hur vet du det? Hur vet du det? Neden bana inanmıyorsun? Varför tror du inte på mig? Varför tror du inte på mig? Neden bana konuşmak istemiyorsun? Varför vill du inte prata med mig? Varför vill du inte prata med mig? Kaç tane gelecek? Hur många kommer? Hur många kommer? Bugün daha iyi hissediyor musun? Mår du bättre idag? Mår du bättre idag? Benden hoşlanıyor musun? Tycker du om mig? Tycker du om mig? Bugün ne zaman bıraktın? När slutar du idag? När slutar du idag? Evli misin? Är du gift? Är du gift? Ne kadar beklemeliyim? Hur länge ska jag vänta? Hur länge ska jag vänta? Hangi göz rengine sahipsin? Vilken ögonfärg har du? Vilken ögonfärg har du?